Svenskarna är klart negativa till vinstuttag i privat vård, skola och omsorg som drivs med skattemedel. Bara 25% av alliansens väljare och 2% av de rödgrönas anser att ägarna själva ska få bestämma hur vinsten används. Hela 63%, nära 2/3 av alliansväljarna och 48% av de rödgrönas kräver att vinsten återinvesteras i verksamhet. Det mest överraskande är att borgerliga väljare också så ofta omfattas av uppfattningen att vi kan inte ha fria vinster som ägarna styr över när det gäller vård, skola och omsorg i Sverige. Att det inte alls ska finnas vinstdrivande bolag inom vård, skola och omsorg anser 8% av alliansväljarna och nära hälften av de rödgrönas. Sett till samtliga väljare anser endast 12% att vinstuttag ska vara tillåtet i privata skattefinansierade välfärdsföretag. Svenska folket har en solidarisk uppfattning och vill att de medel som avsätts för välfärden också ska användas i välfärden. Jag tror att det är en mycket avlägsen tanke för många svenskar att vinster ska tas ut ur sådana pengar. Novus opinionsundersökning är beställd av opinionsanalytiker och bygger på 1000 intervjuer i mitten av juni i år.